Ska jag börja fylla med dirt här? Ja visst, jag måste bara hämta lite mer ögon. Eller pärlor menar. Okej. Sen kommer jag hjälpa dig. Vart ska du hämta dem någonstans? I lådan där uppe. I lådan där uppe, okej. Okay. Ja. Jag tänker ifall du var tvungen att gå tillbaka till din stad eller någonting så kunde du ta från mig. Jag har 2 rader med pärlor här. Ja, men det är bra. Mm. Fan, vilken god scen det här kommer bli då. Ja, det kommer bli hur gött som helst här. Alltså du skulle kunna göra det i hålet. Ja, jag vet, men jag gör det i hålet. Det är bara att jag lägger först en mall och sen finslipar den mallen. Okej. Okay. Och då blir det oftast att det går lite längre. Ja, jag kommer upp dit nu. Ja. Hej. Hej. Landsvek mig inte. Sen får vi ändra de här blocken också. Fast det går inte att göra så lätt. Alltså du kan lägga en till slab på här till exempel. Oh. Men det kommer ju också se konstigt ut ifall träet går upp lite grann just där. Jo. Och lägger vi ett dirtblock istället för släben, då kommer det synas inomhus. Ja, precis. Så det blir lite krångligt också. Ja, eller så gör vi helt enkelt så att... Jag går och hämtar dirt under tiden nu. Pratar här, eller vad man säger. Ja. Så jag säger dutt ungefär lika mycket där. Jag ska gå in i scenen och kolla lite hur man kan göra. Om man kan sänka taket på något vis, va? Nej, det går inte. Det är liksom max. Ja, det blir det. Så upp här lite grann, va? Jävla mattor. Ja. Det är det som är så störande. Det är så här helt annorlunda världen. Sådär, ja. Sprusi. Sprusi. Ja. Ja, ska vi se. Här har vi i princip helt täppt. Här skulle vi kunna fixa på det här viset också. Oj, trä ner. Jag märkte inte ens. Eller alltså jag märkte att jag trän ner, men det kändes att jag trän ner 1000 gånger mer än vad jag trodde. Uh-huh. Sådär, och i princip någonting. Ja, just det, flera slabs kan inte sitta ihop i varandra. Olika sorter. Nej, det går inte heller. Så att det är lite dumt ändå. Det är jävla jobbigt, ja. Det är lite dumt också, det finns ingen anledning. Det är Minecraft, det är inte så fritt spel ändå. Alltså, det är ju fritt, det är bara att... vad ska man säga? Alltså, det är ju fritt i så sätt att du kan lägga blocken i princip vad fan du vill. Jo, men... Du kan lägga det här blocket på över liksom biljoner, triljoner, miljarder olika ställen liksom. Men du kan lägga 2 specifika block på varandra. Ja, precis. Inte att 2 slabs i alla fall. Två olika slabbis. Här inne ser det för jävligt ut just nu, men det får vi fixa. Ja, jag klickar det klart. Alltså det ser inte för jävligt, det är bara en sak som ser för jävligt ut, men det är på grund av mig. Det är lite en knopp där inne, men det kommer få, vi löser det. En knopp. Ja, okej, knopp. Berget är täppt här. Det ser inte det bästa ut, men det är lite fin slipning behövs. Jag kommer upp. Jag tror här på sidan kan det behövas lite, ja, sådär, lite övertygande, om man säger så. Sen får du fortsätta en liten bit. Precis. Och nu skulle vi behöva forska i det här. Hur vi skulle kunna förbättra att inte se ut så här, va? Om vi gör så här, att vi lägger... Men om man gör på det där viset då? Om man liksom anpassar träet efter berget här uppe bara liksom. Ah, just det. Det var det vi hade tänkt att göra. Att vi hade inte tänkt att ha så här överhuvudtaget här. Utan vi har hela block. Bara överdelen. Jo, precis. Men då det är det vi sa att... Ja, jag sa. Men då blir det... Då blir det fult med den här kanten. För då kommer det liksom... Om det blir så där, då kommer jag spy liksom. Ja, fast där kommer det inte bli. Nej, inte just där. Men
Ja, här ja, kommer det jo, bli så. På den här kommer det. Kommer det bli sådär. Ja. Men det är klart man kan lösa det på något annat vis. Insidan gått eller är så bara det? Nej, det är väldigt tajt. Här. Mm. Den här scenen är inte så stor. Eller jo, jag tror den är säkert större än den förra. Nej, jag tror inte den är större än den förra. Alltså, den är nog djupare än den förra, men jag tror inte den är djupare. Nej, det är nog faktiskt inte nu. Jag tittar ner här. Jag tar och lägger in för mer facklor här. Jag stör mig när det kommer monster överallt. Så. Gjorde du det? Nej, det har inte kommit några monster än, men man kan ju aldrig vara mer säker. Okej. Okay. What? Nej. Oh shit, nu hörde jag en zombie. Uh-huh. Where? Den är inte härifrån. Nej, det är tydligen inte. No, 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 no. Måste komma på hur vi ska ha de här läktarna också. Ja, just det. Och hur pelarna är inne. Ja, det kommer vara kul att dekorera scenen sen. Ja, om du kommer upp här nu då. Okej. Alltså, för man får ju liksom göra det på något sånt vis. Liksom att man får... Jag har inga pärlor så jag måste springa upp. Vänta. Okej, nej men vi får göra så här helt enkelt. Det är inte svårare än så. Inte svårare än så? Nej, vänta. Jag är på väg upp. Inte så som jag gjort här, utan det här är bara lite kaos för tillfället. Vänta, jag måste nyssa. Prosit. Ja, tack. Här, om du kommer hit. Här måste det se ut som det gör på det här lagret. Men om vi går bak lite, då skulle vi kunna jämna ut det så att det blir två block liksom. Exempel, ska vi säga. På den här nivån ska det vara. Mm. Då kan vi typ här, drar vi ner det dit. Och nu är jag på ett... Ja, nu är på ett jämnt nu och sen den sista. Så liksom. Ja. Och nu börjar man bygga... Yo! Så där liksom. Fast det där måste ju ske tidigare ifall det ska räknas med i andra sätt. Ja, men det var bara en tanke. Så jag skulle visa här. Ja. Ja, alltså det går ju. Men frågan är, ser det bra ut? Frågan är... Det kommer ju döljas väldigt, väldigt hårt va? Om ett berg ligger tätt intill på det här. Ja, men då, om, är det, då skulle vi lika gärna kunna göra exakt så här där berget är. Ja, precis. Det är det vi ska. Okej, så du tänker olika på båda sidorna? Ja, precis. Ja, så måste det bli i så fall. Ja. Men det kanske man skulle kunna göra faktiskt. Ja. Jag tänker, ska vi inte ha någonting på taket? Fyrverkerier. En sak jag direkt kommer att tänka på nu. Både fyrverkerier, det var inte det första jag tänkte på dock. Jag tänkte på det förut när vi sprang runt här. En sak jag tänkte på. Jag har tre saker jag skulle vilja sätta på taket. Som skulle gynna ett lotteri. Mm-hmm. Det första är raketer, som du sa. Oh. Det andra är stängbara ljuskällor. Alltså helt enkelt piston som puttar under ett block från solljuset. För att ta bort monster och sådana grejer. Och det tredje, det är inte lika nödvändigt, men det tredje är att man har typ två till fyra stycken beacons under scenen. Som kan öppnas upp så att just när lotteriet är så ser man att det kommer upp så här, liksom strålar upp så här så att man kan se liksom, åh, nu är lotteriet igång typ. Vad ska det vara från taket? Nej, det är fan sant ändå. Det kanske borde ligga på sidorna, kanterna. För det är någonting jag kan tänka mig, och fyrverkeri också, men det där andra med pistons, det kommer inte bli snyggt. Nej, det kommer på inte. Ett tak. Och då måste man också bygga, alltså göra ett större tak. Du måste göra ett tjockt tak, jag tänkte. Att göra. Ja, men däremot, det du sa att det kan ligga någon annanstans, det kan du faktiskt göra. Vi kan ju lägga
små bikon, alltså väldigt små bikon som kanske inte har någon effekt alls till och med runt omkring här, så att man ser att det här är värsta feststället liksom. Mm, jag kan hämta din bikon om du vill sen. Ja. Jag vet inte hur många beacons jag har. Jag kanske har 2-3. Fan, ja. Ställa någon så här hitman att döda draken flera gånger om. Eller döda Wither flera gånger om. Mm. Men annars, alltså det skulle vara jävligt grunt att ha så här beacons runt hela stället. Så här lite här och här. Alltså, inte för många, då blir det så här obehagligt. Ja, det är det. Och så är det sant. Alltså, jag tänker det är 4 stycken som markerar området typ. Mm. Jag gillar dock när det är så liksom såna lysen runt om på lite på några ställen. Ja. För så var det, och då var det också ett sånt här festställe. Det kommer jag ihåg när jag var liten. Då hade vi en sån stuga, vet du, i skogen. Ja. På en ö. Mm. Och så hade vi fest liksom, det var så här, du vet, vid stugan. Och sen runt om i skogen så här långt borta liksom, inne så var det så här lyktor, vet du, som stod lite överallt så här, så man kände, ja, det var så här jättemysig känsla verkligen. Och den känslan kommer man få fram i såna då. Ja. Men tänk, du ser där borta, den beaconen där borta. Ja. Känns inte det som att bara, oh shit, där händer någonting? Jo, eller ja, det känns mer som en... Ja, nu vet man att det bara är en beacon där, men... Alltså, om vi skulle se typ 4 stycken sådana här. Då skulle man ju tänkt bara, oh shit, vad är det där? Liksom, varför skulle man lägga 4 beacons, alltså långt ifrån varandra? Varför inte lägga dem exakt bredvid varandra och dra nytta av liksom pengarna, om man säger så? För det tar ju ganska mycket material att bygga en sån. Ja, en sak man skulle kunna göra. Alltså det har ingenting med lotteri att göra, men man skulle kunna bygga en stad med att använda beaconstrålen som mur. Det skulle varit sjukt kostsamt. Så här, ja, hur många, så här, ja, hur fick du fram den här muren då? Jag dödade 20 000 withers, men vad fan. Det är så här, liksom, för att visa våra makt för staden liksom, hur mycket så här, krigsmakt vi har liksom i staden, som man en mur av ljus som liksom från mördade och idrar. Ja. Jäklar, det är ganska mäktigt i staden då. Rätt. Jag på kruka. Jag måste hämta ändrögon och grejer. Mm. Vi är inne på single player creative och jag håller på och mixar upp en liten randomizer som vi kan använda till lotteriet. Så här ser vi, här är alla rödljus jag vill på att fiffla med. Här har vi towncentret, här har vi en annan design på towncentret jag tänkte dra först men blev helt onöjd med och dumpa helt. Här hade vi en design av en randomizer jag försökte göra men jag kom på att jag gjorde helt fel. Så, och ni som kan Redstone, ni vet vad som är fel med den här. Och så fort ni ser felet då kommer ni tänka, va? Hur dum i huvudet är han? Men det var, jag var hur trött som helst och jag råkade bara göra fel. Så. Men här har vi i alla fall den riktiga versionen. Den här versionen, om man trycker på den här knappen så kommer den dra ut ett tal från 1 till 16. Fast inte riktigt än, för allting är inte klart. Jag är inte säker på vilka jag får eftersom det är så svårt att se vilka som lyser. Jag fick någonting här i alla fall. Jag gick in i den här. Fast vi har ingenting i den här, så vi får lägga in någonting i den här. Så de här fungerar, det är att det finns en liten krets här som är en randomizer. Det är i princip den här delen som är här. Om man kapar liksom. Om man kapar där. Oj, nu gick jag upp. Om man kapar exakt där. Då är det kretsen där ovanför. Så kretsen här består av en dropper och en hopper. Och de här matar in i varandra. Så att så fort den här får ström, då kommer den skicka in någon av de här. Det är helt random vilken den blir. Och om till exempel dörren blir inskickad här, då kommer den här comparatorn, den kommer ju dra ut signalstyrka beroende på vad det är i den här eller hur mycket det är i den här. Så om det skulle varit helt fullt här, då skulle den här dragit ut 15 block med styrka helt enkelt. Men så är inte fallet, utan fallet är så att jag har lagt in ett objekt som är en dörr. Det går inte att stacka på något sätt, du kan inte lägga två dörrar på varandra. Det vill säga att den räknar en dörr som en hel stack och den räknar en hopper bara som en av en stack. Det vill säga en dörr väger mycket mer i ett inventory än vad en hopper gör. Så om dörren kommer upp i inventoriet, då kommer den ge ut 2 signalstyrkor. Det vill säga den kommer gå hela vägen till den här.
Och ifall, ifall hoppern kommer in här, då kommer den nå en. Och då kommer den stänga av den här facklan som aktiverar den här. Och den här grejen håller den här avaktiverad under tiden den blir två. Så det är därför den är där. Så fungerar den här. Sen är det bara massor såna här kombinerade till varandra tills det blir 16 stycken outputs. Det vill säga, den här har random att komma till de två. Den här har random att komma till de två. Den här har random att komma till de två. Sen har de här random att komma till de två. Den till de två. Den till de två. Och den till de två. Så, helt enkelt. Den väljer först vilken väg den ska ta. Ska den ta den här vägen? Okej, då är den andra vägen helt avstängd för att den fick ingen signal. Och då åker den här vägen och då tänker den, oh shit, vilka ska vi ta de här? Okej, vi kan ta den här. Och så ifall den tog den, då kan den välja mellan de här två. Så helt enkelt, det är 50-50, eller det är inte 50-50. Nej, men det är lika stor chans att få alla outputs här som att få liksom en annan output i kopplingen. Och sen då så har vi här bak, så ska vi koppla in alla dem i memory cells som ska komma ihåg vilken siffra vi fick. Så det är 16 stycken memory cells som ligger här just. Det är stående memory cells, så det är därför de ser ut som de ser lustiga ut. Och här har vi kablar då som går in till som går in där. Och sen kopplar man in dem i de här då. Så, nu har vi alla inkopplade. Så, om vi ska testa den här kopplingen då, så måste vi först fylla alla de här med grejer. De måste ha en hopper i sig och en... Eller de måste inte ha en hopper. Alltså det kan vara vad som helst, så länge det är någonting som inte går att stärka och någonting som går att stärka i den. För att då kommer den välja en av dem liksom. Så, det här borde egentligen fungera nu. Om vi trycker en gång, ding. Ska vi se. Den fick vi. Okej, okay, så vi fick nummer 6. Specifik nummer 6 där. Alltså den håller igång den också efteråt. Men det gör ingen skillnad. Så enda sättet för att resetta det här är bara ring, sådär. Så om vi kan sätta sådana här på också bara för att. Så det här, de här kopplingarna här borta är de som kommer komma ihåg vilken siffra du tog. Så annars kommer siffran bara blinka. En snabbt kort tag liksom. Så vi måste ha någonting som både förlänger signalen och kommer ihåg vad siffran är tills vi stänger av att den ska komma ihåg det. Så vi trycker igen och vi kommer fram till 16. Så här, kan vi ta och trycka igen direkt, för den kan ju ändå vara på under tiden, man kan få fler siffror. Så nu får vi en etta, 1 och 16. Det är väldigt rare att få. Okej, så vi fick en, vad det där nu är, 16, 15, 14, 13 fick vi. Och vi får en, vi fick en etta igen. Så vi ser nu, vi fick en, vad kan det vara, en 8. Och fick vi samma där igen? Eller är det någon av kopplingen som är sönder? Där fick vi 16 igen. Där fick vi en 9. Så det här är själva motorn som kommer driva lotteriet. Sen behöver alla de här kopplas till en skärm som kommer visa resultatet. Och de måste också kopplas till en bypass som kan dölja resultatet. Även ifall de här ska majoriteten av tiden visa vad de har kommit fram till. Så kommer jag ändå sätta en rad här med pistons eller liknande. Som stänger av den möjligheten. Har du gjort så mycket du kan? På scenen alltså. Har du byggt den här ingången här bak? Den här. Leder den hela vägen upp dit nu? Ja, det gör den. Ja, den också. Har... Ha? Du, det var en spontan steg. Jag vet inte fan. Det kommer antagligen vara en trappa upp. Jaha, och det håller? Ja, det blev så. Det är en jättesmal gång och så är steget till världens största och så vek lite led någonstans. Vänta, va? Så en steget till? Eller steget till världens största gång som knappt led någonstans. Alltså den går in så här för att man inte ska liksom se den här delen. Sen bara helt slutar och så går den över till steg. Ja. Ska den här vägen fortsätta kanske? Det kanske var kontrollrum eller någonting där. Ja, det skulle kunna vara. Det skulle vara bra. Det kan jag faktiskt har, vara en dubbelgång.
Jag har fifflat lite med en randomizer och jag kommer fram till den bästa idén någonsin. Jag tar evigheter okay. som är plats dock. Okej. Okay. Har du plats? Ja, jag har typ 23 minuter som är plats. 23 minuter med plats? Ja. Och det innebär? Jag tycker... Du vill säga så här liksom... jag tappade... Eller nej, vad blir det? Stanna lådan. Jag sprang 38 liter så långt. Ja, exakt. Så 21 minuter motsvarar... Fan, jag är 100 gånger 100. Okej. Okay. Den är asdor i alla fall. Men den jävla stor, den kommer inte liksom nå i så fall. Jo. Vi kommer ju typ, om den är så stor kommer inte vi nå den liksom inom räckhåll om man säger. Alltså den är inte större än den gamla, den är mindre än den gamla. Den gamla är typ, den gamla är 20 block lång och bred. Nej. Jo. Nej, det kan det inte vara. 30 max. Fast det är sant, vi hade två våningar på den gamla. Den här är en våning. Skapat sin ny. Kolla, de kan till och med bli klippta utan att bli klippta. Och nu teleporterar de. De har lärt sig teleportering. De har lärt sig skapande av oändlighetsblock. Och de har lärt sig hur man blir klippt utan att bli klippt. Och sen teleporterar efteråt.